Stockholms handelskammare presenterar idag en rapport som slår fast att bostadsbristen drabbar företagen hårt. De har svårt att rekrytera eftersom de inte kan garantera att de nyanställda får någonstans att bo. Att bostadsbristen även drabbar näringslivet är något som det pratas om länge. De nya siffrorna visar dock att så många som ett av fem företag uppger att de helt misslyckats med sin rekrytering på grund av just bostadsbristen. Problemet är att oavsett vad det står i rapporten när det gäller att nybyggnation inte löser problemet, så är det en stor och viktig del av problemet. Inte på grund av att det är en så stor del av det befintliga beståndet som hela tiden tillkommer, utan för att vi blir fler. Sen regeringen i höstas presenterade vad de kallar den största bostadspolitiska satsningen på 20 år har de fått en hel del kritik. Många menar att subventioner inte är vad branschen efterfrågar. Kristdemokraterna är ett av de partier som hårdast kritiserat Kaplans bostadspolitik. Alltså problemet idag är ju att nuvarande regering, ja, de snackar inte än speciellt mycket och de lägger definitivt inte fram förslag. Därför har ju vi i opposition fortsatt att lägga fram förslag. Jag tycker att det största problemet idag är att det läggs fram så få förslag från regeringen. Så att när regeringen varken vill diskutera eller lägger fram egna förslag, då kan han hålla på som minister och prata om att det käbblas mycket. Men han har ett väldigt stort ansvar och jag tycker att det är anmärkningsvärt att han inte ser sin egen roll i det här. Alltså jag var jättetydlig att jag vill ha en dialog med regeringen och jag tycker att det är ett problem idag när alla andra pratar om vikten av blocköverskridande överenskommelsen att ministern inte ser det här. Jag tycker att det är olyckligt och vi kommer att prata med andra ministrar för att jag tror att det är viktigt att regeringen och oppositionen just nu för samtal. Och där har vi alla allianspartier, Kristdemokraterna och övriga allianspartier, varit väldigt tydliga. Vi behöver mer samtal tillsammans. Vi behöver långsiktiga spelregler och det får vi bara om vi är överens. Även om statistiken visar att byggtakten sjönk när de statliga subventionerna togs bort, tycker inte heller handelskammaren att subventioner är rätt väg att gå idag. Vi tror inte att subventioner är den rätta vägen att gå, därför att det här är ingenting som har efterfrågats av branschen. För med de här subventionerna så kommer det ett stort antal krav och kriterier på vad det är som ska byggas och hur de här bostäderna ska se ut. Och då kan det också hända att vi bygger sånt som faktiskt i slutändan inte behövs eller efterfrågas. Så att det här är inte rätt väg att gå, utan det vi behöver är att få till en bättre rörlighet på bostadsmarknaden så att vi får loss kapital och finansiering till att finansiera nyproduktion. Alltså personer som idag sitter egentligen inlåsta på bostadsmarknaden på grund av höga reavinstskatter. Skulle de besluta sig för att flytta, om det inte vore så pass dyrt att flytta, skulle de kanske besluta sig för att flytta och alltså vara med och finansiera nyproduktion av bostäder. Och det saknas i stor utsträckning idag. En annan problematik handlar om hur vi ska se till att få in det nya beståndet på en rimlig nivå av hyror. Och det är den ingången vi har och det är det vi kommer att fortsätta jobba med.